Ah, fuck. Push pedal. Kom igen Jochen, vad är det här? Det är igång. Ja, nu känner jag det. Black hole där. I'm the door, my radar, I'm black hole. Say no more. Say no more, ja. Nej! Helvete, det var gott. Vilken pussy ska känna en ranger, ja? Utan du dör. Åh. The enemy's middle barracks has fallen.